I kommunens översiktsplan antagen 2015 pekas Janneberg och Duverydsområdet ut för huvudsakligen nya verksamheter. Och kommunen har nu tagit fram ett förslag till planprogram för området. Det finns inget krav i plan- och bygglagen på att ett program ska tas fram innan man gör detaljplan. Det är kommunen själv som avgör om det behövs. I det här fallet har vi bedömt att det är lämpligt att börja planprocessen med ett program. Då är det ett stort område, en helt ny stadsdel, där vi tänker oss flera framtida detaljplaner. Det är då lämpligt att ange planernas utgångspunkter och mål i ett särskilt program. Ytterligare skäl är att det är ett komplicerat planområde som berör många intressenter och att det finns vissa motstående intressen. Samt att föreslagen markanvändning innebär avseende bostadsbebyggelsens omfattning ett avsteg från översiktsplanens intentioner. Det material som nu är ute på samråd är ett förslag till planprogram som kommer att hanteras enligt tidplanen ni ser på bilden. Under samrådstiden kan man lämna synpunkter på förslaget och därefter kommer flera frågeställningar att fördjupas och programmet revideras innan man återigen kan lämna synpunkter under granskningen. Ett antagande av programmet planeras ske om cirka ett år. Kommunen har nyligen förvärvat marken i det aktuella området strax norr om Europaväg 22 i mötet mellan Karlshamn och Asarum. Området där vi nu planerar annan markanvändning består av såväl skogsklädda kuperade delar som öppen jordbruksmark. Det område vi arbetar med är avgränsat av befintlig bebyggelse i norr, Rosendalsvägen och väg 29 i väster. I öster finns Jannebergsvägen och i söder utgörs gränsen av Europaväg 22 och fastighetsgränsen för den av kommunen förvärvade marken. Totalt omfattar planprogramsområdet cirka 111 hektar mark. Här ser ni en illustration av hur området är tänkt att bebyggas. Syftet med planprogrammet är att ta fram en utbyggnadsstruktur för en ny stadsdel bestående av delområden för bostäder, inklusive samhällsfunktioner samt verksamhetsområden. På bilden ser ni en vy över området sedd från väster. I området planeras för cirka 2000 nya bostäder med tillhörande centrumbildningar, skolor, vårdboende och andra tätortsfunktioner. Verksamhetsetableringarna har placerats intill Jannebergsvägen samt vid väg 29 och Europaväg 22 för att dra nytta av det goda kommunikationsläget i stadsdelen. Även en plats för en större arena redovisas på illustrationen vid Jannebergsvägen. Då tittar vi lite närmare på vilken typ av bebyggelse som planeras i området. På bilden har friliggande småhus i 1-3 våningar redovisats med ljus gul färg. Cirka 165 småhus finns i området. Marklägenheter i form av radhus i 2-3 våningar har givits en mörkare gul färg och det finns 215 sådana bostäder inritade i området. Flerbostadshus i företrädesvis 3-5 våningar redovisas med orange färg och förslaget innehåller cirka 1500 lägenheter. Runt centrumbildningen skulle inslag av bebyggelse i 6-8 våningar kunna finnas. I området finns också två skolområden med förskolor för 240 barn och skola F-6 för cirka 400 elever. Inom stadsdelen föreslås två parker. Den ena parken föreslås i områdets nordvästra del i anslutning till skolområdet. Placeringen styrs delvis av behovet av grönytor för vattenavrinning, men också av det centrala läget, vilket ger både boende, elever och barn närhet till parken. Parken föreslås bli en lummig oas i stadsdelen, men också ge utrymme för olika aktiviteter som lekplats och spontan idrott. Den andra parken utgörs av den befintliga trädgården till Jannebergs gård. Parken har stora värden som uppväxt äldre parkmiljö och goda förutsättningar att bli en attraktiv grönyta i denna del av stadsdelen. Övriga gröna områden inom stadsdelen är dels befintliga skogsområden som tillgängliggörs genom befintliga och nya gångstigar. Här kan grillplatser, utegym och liknande iordningställas. Övriga naturområden föreslås bestå av öppen ängsmark med möjlighet till hantering av dagvatten.
Dessa ytor är belägna i områdets lågpunkter och här kan vistelseytor kombineras med vattenfyllda ytor. Överlag finns mycket goda förutsättningar för att skapa gröna sammanhängande områden för olika former av rekreation. Den bebyggelse som planeras föreslås ha lite olika karaktär beroende på vilken typ av miljö den placeras. Här ser vi de olika karaktärerna. De grå ytorna är verksamhetsområden. Ljust gula ytor avser småhus och lamellhus i skogsmiljö. På kartan ser vi även centrumkvarter med flerbostadshus och skolområden. Området vid Jennebergs gård är tänkt att ta avstamp i den befintliga bebyggelsen och dess kulturmiljövärden. Stora delar av området föreslås som bostadskvarter i trädgårdsstadsmiljö och redovisas med gul färg på kartan. Här visas exempelbilder från bebyggelse med några av trädgårdsstadens principer. Där bebyggelsen är småskalig, har entré mot gatan och förgårdsmark, men husen kan också placeras i gatulivet. Här ser vi området från Jannebergsvägen med Jannebergs gård och arenan i förgrunden. Inom planprogramsområdet utgör Jannebergs gård med tillhörande ekonomibyggnader ett område med kulturhistoriskt värde. Särskilt avser kulturmiljövärdet huvudbyggnaden. Blekinge museum anser att huvudbyggnaden på Jannebergs gård är i byggnadsminnesklass, vilket innebär att byggnaden är särskilt värdefull och inte får förvanskas. Lämplig framtida användning kan vara en reglering med planbestämmelsen C, vilket avser centrumändamål och omfattar bland annat restaurang, kontor, museum, föreningslokal, samlingslokal, vuxenutbildning, hotell, vandrarhem, hantverk och annan service. Målet med denna användning är att den ska vara förenlig med kommande förändringar inom området och inte heller komma i konflikt med pågående verksamhet i närområdet i form av ridskola och djurhållning. Såväl huvudbyggnaden som vissa övriga byggnader, de mörka på kartan, föreslås bevaras och få ny användning. Dessa blir då en tillgång i det framtida området samtidigt som de är en del av kulturmiljön runt Mion. Mellan Jannebergsvägen och väg 29 föreslås en central genomfartsgata. Från genomfartsgatan ansluter uppsamlingsgator till respektive delområde. Mot dessa uppsamlingsgator kopplas sedan det mer finmaskiga nätet av mindre lokala gator och gång- och cykelvägar. I anslutningspunkten mot väg 29 föreslås en ny cirkulationsplats till vilken även området väster om väg 29 avses anslutas. All parkering föreslås hanteras inom kvartersmark. För radhuskvarteren genom gemensam markparkering eller parkering i anslutning till varje bostad. För flerbostadshus som underjordiska garage och som markparkering. Inom bostads- och centrumkvarteren föreslås generellt besöksparkering längsgående på de breda lokalgatorna samt på allmän yta på vissa ställen inom området. I främst den östra delen mot Jannebergsvägen är behovet av besöksparkering större med tanke på föreslagen handel, stadsdelscentrum och arena. I programförslaget har ytor avsatts för markparkering i detta delområde samt yta för parkeringshus i anslutning till arenan om behov av detta skulle uppstå. Genom området löper regionala luftledningar på 50 respektive 130 kV. Avståndet i programförslaget från luftledning till bostadstomt är minst 20 meter på respektive sida om ledningen. Bostadshus föreslås placeras med ett minsta avstånd på cirka 40 meter till luftledningar, vilket kommer att kunna regleras i kommande detaljplaner. För verksamhetsområdet i västra delen föreslås byggnadsfritt område på minst 20 meter från luftledning. Gröna cirklar på kartan visar hästhållning i området. Dels så finns ridskolans verksamhet med 51 stallplatser och dels 6-8 hästar norr om planområdet vid Backagården. Vid bedömning om hur man vid fysisk planering ska förhålla sig till hästverksamhet behöver verksamhetens art och omfattning beaktas. Några fastlagda skyddsavstånd finns inte, men Länsstyrelsen i Skåne menar att anläggningar med mellan 30 och 100 hästar
bör ha ett skyddsavstånd mellan stall eller gödselhantering och bostäder på 200 meter och ett avstånd på 100-200 meter mellan hagar och bostäder. En mindre anläggning med upp till 10 hästar behöver avstånd på 100 meter mellan stall eller gödselanläggning och bostäder och 50 meter mellan hagar och bostäder. Inom områdets östra och mellersta delar kan inte bostäder tillkomma förrän ridverksamheten flyttats. Även behovet av ridstigar i området kommer att behöva beaktas. Frågan om närhet till djurhållning behöver överlag hanteras vidare i kommande planarbeten. Annat som kommer att behöva utredas vidare är de geotekniska förhållandena. Kartan här visar bland annat områden med risk för ras och skred. Längs genomfartsgatan kommer bullersituationen att behöva hanteras. Vidare utredningar krävs också gällande anslutningen till väg 29 och dagvattenhanteringen i området, liksom beträffande naturvärden. Kommunen bedömer att en miljökonsekvensbeskrivning kommer att behöva upprättas i samband med planarbetet. I området har skisserats 12 möjliga etapper. Indelningen är ett antagande i ett mycket tidigt skede och syftar till att åskådliggöra förutsättningarna för en möjlig etappvis utbyggnad av området. Varje etapp skulle kunna utgöras av en självständig detaljplan. Framtida utbyggnadsbehov och utbyggnadstakt är i dagsläget okända och föreslagna gränser kommer sannolikt att justeras utifrån ny kunskap under planprocessens gång samt de exploateringsbehov som uppstår efterhand. Det är i nuläget okänt när och om genomfartsgatan kommer att byggas ut i etapper eller i ett sammanhang. Detta har betydelse för anslutningen till respektive delområde och hur mycket som går att exploatera inom respektive område. Vissa områden kan sannolikt byggas ut med anslutning från befintligt vägnät och andra kan tillkomma först då genomfartsgatan är utbyggd. En annan parameter som påverkar framtida utbyggnadsetapper är ridskolans framtida placering. Så länge ridskolan finns kvar i området är det mest lämpligt att påbörja bostadsutbyggnaden i de västra och norra delarna, med möjlighet till viss utveckling av bostäder på det öppna fältet norr om kraftledningarna. Detta var en kort genomgång av planprogrammets innehåll. För mer information hänvisas till samrådshandlingarna som finns tillgängliga på kommunens hemsida, på biblioteken i Karlshamn och Asarum samt på Karlshamns kommuns stadsbyggnadsavdelning i Rådhuset. Synpunkter ska lämnas skriftligen senast den 18 juni 2020. Har ni frågor så är ni välkomna att kontakta mig, Jeanette Konradsson, på telefon 0454 816 57. Tack för att ni har lyssnat.